Du är så irriterad. Jo, det är blött och äckligt. Behöver vi borsta kanske? Oh ja. Ja. This is crazy. Ska jag visa hur det ser ut? Do it, turn around. Så. Men ska det inte vara low-kit när man... Jo, men det kan inte vara tovigt. Okej. Har du den där gelen förresten som var med i alla videosen? Jo, den för att få low-kit hår sen när man torkar. Russo gel. Något heter det. Ja, jag har inte den, men jag har en annan som borde funka. Det är precis... De är konkurrenter mot varandra. Och den har funkat bra för mig och det är precis nästan samma gel. Ja. Ja. Det är min tröja för fan, det är plats. Och boobies are falling out. Nej! Jag har inte tillräckligt med boobies för det. Behöver du fler? Som på... Fanns det inte en film där kvinnor har massor med boobies? Och jag tror också jag har sett på typ... Det inte var Matrix. Och jag tror jag såg också på YouTube det är en tjej som har en tredje i mitten. Alltså folk säger ju alltid att the more the merrier, men när det gäller boobies så jag tror det. Jag menar, då har vi bara 2 händer. Jo, men... Jag har borstat håret i hela mitt liv. Men du måste börja från ändarna och sen gå upp Det gör jag. långsamt. Inte börja från här för då Det gör fastnar jag det. inte. Okej. Det är ju här nere. Okej. Det är inte fel att du hade borstat håret hela ditt liv. Man borstar inte lockigt hår. Nej, jag ser det. Det är därför man får dreads. Jag har inga dreads. Du har en enda lock som är så här tjock här. Känn på den här. Det är en dread. It's dreadful! Oh! It is, yes. Ja, okej då. Så då vill vi egentligen ha... Egentligen tar vi det till axeln. Och så får du kulla upp sig så blir det... Ja, precis. Eftersom jag har lockigt hår blir kortare. Ja. Så man ska vara försiktig att inte klippa vad man vill utan Ja. ge Du den vill ha, lite... du vill ha... Så om vi tar det vid axeln här. Mhm. Så kommer det dra upp sig en bit så då blir det mer här. Ja, precis. Yes. Så Tycker du om den längden eller det är det för kort? jättebra. Ja. Det blir inte för kort, eller hur? Okej. Är du rädd? Ja. Jag vet på ett ungefär. Men eftersom jag har lockigt hår så borde det inte synas så mycket om det är ojämnt. Fast hon som kom upp med tekniken sa att poängen med tekniken är att om man skulle ha rakt hår, om jag skulle, du vet, straighten håret, Ja. då skulle det se jämnt ut. Mm. Det är det hon säger. Ja. Så först ska jag göra hennes nypknep som hon gjorde. Okej. Nu börjar jag. Klipper du? Yes. Woo! Är min tröja på plats? Ser bra ut, eller? Mm. Okej. Det blir som jag hade tänkt. Ha? Det blir som jag hade tänkt. Yay! Är du nöjd? Är saxen jättevass? Ja, den är bra. Ja, det låter som hos frisörsalong fast utan musik och allt sånt. Ja.
Det känns bra. Okej, vi måste klippa mig. Varför pratar du så här? Because I'm thinking out loud. Är det mycket jobb? To think. Remember who's holding the scissors. Ja, men gör du någonting konstigt så är det din flickvän som kommer se full ut. Ja, det är, Ja. det är lite som att nyckla sin egen bil. Ja, precis. Jag kommer alltid att hitta ett sätt att vara nöjd med mig själv. Men det kommer du inte göra. Så. Jag tror det är därför folk borde alltid anlita sina pojkvänner. Ja. Om din kille tycker om dig. Okej. Med min tröja och... Okej, är du nöjd? Ja, jag tror inte det blir lätt alltså. Yes. Fast jag vet inte hur det ser ut. Nej, det ska ju lockas upp lite så också. Så att... Okej. Well. Hoppas att det ser bra ut. I don't know how it looks like yet because there's no mirror in front of me, so hopefully it looks good. Ja. Det blir nog bättre. Den lockar upp sig lite. Ja. Men är det bättre än förut? Är du nöjd? Ja. You... Nu är det säkert bara sådär. Yes. Så mycket hår. Okej, Ja. tack så mycket. Tack. While my hair is drying, I'm going to show you Cookies something. Hey, Bun! This is what I have been up to for the past couple of months. And this is thyme. And as you can see here, it's blackening because it is dying. I already lost 2 of them, and the black part starts at the roots, I think, and then it goes all the way up to the thyme. So now I'm going to try and salvage the few ones that are left, otherwise I'm going to have to start from the beginning. I made the soil way too damp, so I watered the thyme too much, and yeah, I killed it myself. It makes me really sad because I have started really seriously growing my own herbs. I have a couple of other ones as well because it saves a lot of money. I cook a lot with herbs. Well, we cook a lot with herbs at home, and it's better to have your own because then you know exactly what kind of pesticide or non-pesticides you've used. It is way cheaper. It is super satisfying. It's so good for my mental health. I really love taking care of my herbs. It's aesthetically pleasing when you look at them, and then you also gain a sense of confidence, and it feels nice, especially in these times. Regardless of what happens, as long as I water them properly, I will always have tasty food. So I'm just trying to now dig this out and see how the damage is.
I don't have much hope. It smells really good, like thyme, and yeah, it's black. I think it's rotten because it's way too damp. And yeah, this one is probably a goner, and it sucks because this one was the one that I had the most hopes for, because it's not entirely black yet, all the way up to the top. I'm really heartbroken because the thyme took so long to grow roots in water. It took something like 3 weeks, and I thought it would not happen because this was already my second time trying. The first time it did not work. I think I took the wrong pieces of the thyme that we bought, and so they did not grow roots. But this time they grew roots, and all the roots are black. Can you see it? Alright, so unfortunately all of these are goners. This sucks. This sucks because I put something like 5 weeks of my life into this. Well, at least I would never make the same mistake again. And this is how they look up close. I guess their time has come. Sorry, I just had to. I promise it came like right now when filming. But I either joke about this or I cry about this, so let's just joke about it. Bye! You guys taught me a great lesson, so next time I will not mess up the upcoming time. And hopefully I have enough time to make a harvest before summer. Since I'm so upset with the time, the boyfriend just went to the supermarket and actually bought some more thyme so that I can plant it later, and also got some stuff. Well, it says Chokladfabriken, which means chocolate factory. So this is what the boyfriend came home with, some thyme, and oh, is it ekologisk? Nice! He knows me so well. It's ecological thyme. Yes! So happy. And then some cake. Okay, I guess I'm a bit less upset. Thank you, boyfriend. Yeah, you're welcome. Ooh, those mussels though. This is dill. Not sure if you can see them because they're so tiny. And the last one. We have petunia. She's not a petunia, but that's what I call her. And this thing here was not there before, and it's growing super strong. And there's also another one next to it, this one that is totally out of focus right now because this is manual focus and I have to do it with my hands, and it's been growing and looking amazing. So it's not all too bad. Some of the plants are surviving, and if you remember, Petunia is one of my rescue plants that was rescued from a place that did not take care of her, did not care for her, and now she is thriving. Ska du inte komma och visa the after? Ditt vä? Yes. Ser det bra ut? Yeah. Är du nöjd? Jag är nöjd. Okay. I'm happy with it. Yeah, I think it looks Looks nice. good. You don't fluff it, otherwise it's gonna get super freezy. You just can touch it a little bit. Ser det bra ut? Ser fantastiskt bra ut. Really? Du säger det bara för det är du som har gjort det. Nej, bara till 50%. 50%? Vad är det som jag har gjort? Nej, jag säger det till 50% för att jag har gjort det. Den andra 50% det menar jag.
Jag förstår inte. Det är bara så sött när det är lockigt. Du vet. Den går typ sådär boing, boing. Oj! Oj! Vad tycker du om mammas hår då? Ser det bra ut? Ser det bra ut? Oj!